Idag så ska vi sätta på ett helt Maxton kit till den här BMW 90. Så nu kör vi. Och jag har aldrig satt på något kit innan, men vi ska testa det här för första gången någonsin. Och det är en pil framåt här, så jag gissar att den här ska vara framåt. Den här ska peka framåt på bilen. Så det vi vill börja med är att vi testar så att alla bitar faktiskt ser ut att linea upp rätt och sitta rätt mot bilen. Den har även en liten plastfilm här över, så det finns en del imperfektioner här, men oroa dig inte, det är bara på ovansidan. Så vi börjar med att vi lägger ut alla delar och ser till att de faktiskt sitter rätt på bilen som allra första steg. Jag började därför med att placera ut Maxton-kittet runt om bilen så att delarna ligger där de ska sitta sen efterhand. Sedan började jag testpassa alla bitar så att se att de faktiskt sitter som de ska. Jag är inte säker på hur alla de här ska sitta, men någonting i den här stilen är ju... Där ska den nog sitta. Så där måste det vara. Första biten sitter bra. Nu kollar vi resten. Efter att ha konstaterat att den första biten sitter som den ska, så fortsätter jag runt till resterande delar av bilen för att se till att de också sitter precis som de ska. Vilket de faktiskt gjorde. Sen så lyfte jag upp bilen från marken och försökte lista ut exakt hur jag skulle skruva fast den här på bästa sätt. Hur ska jag komma åt de här frågan? När den här sätts på, sätts den på typ. Det måste ju vara något sånt där. Därefter testade jag också så att passformen på allting satt bra och längden satt rätt. Jag ville kolla ungefär vart jag ville ha den. När jag väl var klar med det så började jag skruva ur mina originalskruvar för att se vilka originalhål jag kunde använda och vilka nya hål som behövdes borras. Tur för mig så kunde jag använda två av de originalskruvarna. Så det jag började med att skruva ur dem. Sen så tog jag en vit penna och började markera på originalskruven. Tog min nya bit och höll upp den emot originalskruvarna och originalhålen för att sedan se vart den vita färgen hade färgat av sig på plastbiten eller Maxton-kittet för att veta vart jag ska borra mina hål i min nya hål, om det är logiskt, om man säger så. När mina två hål för originalskruvarna var borrade så var det dags att testa att sätta på hela grejen igen. Och det jag gjorde var då att dra i en av skruvarna så att allting linade upp där det skulle. Sen drog jag även i den andra skruven och därefter borrade jag två nya hål för de två skruvarna som inte passar i något av originalhålen. Eftersom att man får med fyra skruvar totalt per sida för de här bakdelarna på Maxton-kittet som säljs separat faktiskt. Men det är det som jag gjorde och sen satte jag på allting precis där det skulle vara. Och precis där det ska vara finns det väl egentligen inget direkt rätt eller fel. Det handlar mer om vart du vill placera det. Och jag tycker att där jag placerar det är rätt enligt mig och i mina ögon. Efter en hel del pillande med små skruv så dök månen upp och det var även dags för mig att påbörja andra sidan och repetera exakt samma process igen. Det vill säga att vi börjar med att skruva ut originalskruvarna, tappar den i ansiktet och därefter testa att dra i en av skruvarna, måla vitt på den, passa på Maxton-kittet så att allting sitter rätt, borra hål och sen sätta i allting på rätt plats. Okej, så rollar officiellt på blir sent och klockan är 22.51 så vi fortsätter igen en annan dag så fort det är bra väder. För det ska eventuellt regna imorgon, men vi får se om det blir imorgon ändå. Så de stora ligger fortfarande kvar på marken, men de ska på, jag lovar. Men inte idag, så fort vi kan. Fortsätter imorgon. Det är nu officiellt dag två.
vilket egentligen är på riktigt där dag 3, eftersom att hela dagen igår regnade det och vädret är nu äntligen lite bättre. Vi ska ge oss på att sätta på sidokjolarna här på sidan. Vi ska ta dem från marken, torka av under sidan här, sätta på lite klister där på och sen smälla på dem och sen så måste vi höja upp bilen också. Men det är i alla fall planen, så nu kör vi. Jag torkade av undersidan av bilen med ett par trasor eller någonting, vad den kan vara för någonting. Egentligen kanske inte optimalt att använda ett par trasor eftersom att det kan potentiellt repa lacken, bla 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 bla. Men det här är undersidan av bilen. Bilen är redan jättesliten, vissa kommer säkert bli jättearga på mig. Men så här gjorde jag återigen. Och nu var riktigt noga så kan använda riktigt fint rengöringsmedel. Kanske eventuellt tvätta av bilen i tvätthall innan och även använda mikrofiberdukar. Men jag använde som en återvätt ungefär. För att göra ytan ren, sen använde jag även lite alkohol för att göra den helt ren efterhand. Och därefter var det bara att fortsätta proceduren därifrån med att först och främst testa så att hela grejen passar på som den ska. Vilket jag gjorde, men det visades inte här på film. För av någon anledning så filmade jag inte, jag vet inte varför, men så blev det. Därefter så sätter vi på lite lim eller klister eller vad du än vill kalla det här på själva Maxon-kittet. För enligt instruktionerna så ska du ha både klister av något slag tillsammans med 10 skruvar som ska sitta på vardera sida om Maxon-kittet. Så 10 skruvar för höger sidan av bilen och 10 skruvar för vänster sidan av bilen. Så detta ska jag göra på båda sidorna, men vi börjar med vänster. När klistret äntligen var ditsatt så var det nu dags att sätta fast grejen på bilen. Så vi började med att trycka upp hela grejen mot bilen efter att du borrat ett hål i förväg. Så du visste att allting passade där det skulle. Därefter så tryckte vi upp hela saken mot bilen, mätte ut med en mätstock ungefär så att vi har 2 meter. Så vi placerar ut de här skruvarna på jämnt avstånd från varandra. Sen så var det bara att börja borra in den i bilen. Och se till att du har ett jämnt avstånd, för att vi vill inte att den ska hänga ner någonstans och den ska se bra ut och jämn ut över hela bilen. När jag äntligen började ta mig mot slutet och hade dragit i den sista skruven så var det dags att göra, gissa vad? Exakt samma sak på andra sidan, så vi började om med att sätta ut en massa lim och klister eller vad du än vill kalla det. Jag kommer inte ihåg vad det heter just nu. Det är riktigt dåligt gjort av mig, men så är det. Och göra exakt samma sak igen fast på högersidan av bilen. Nu kanske ni undrar, hur tog vi oss därifrån hit? Jo, det är för att jag är jätteglömsk och av någon anledning så stängde jag bara av kameran och filmade aldrig klart allting. Men här har vi de nya sidokjolarna, Maxon-kittet. Ser riktigt, riktigt bra ut och jag måste säga att överlag på hela bilen så var det här ett stort lyft. Jag trodde inte att jag skulle tycka om det så mycket som jag gör, men nu när jag väl har det här på så kan jag inte se hur bilen inte skulle ha det på. Och den sitter även här bak. Och så det ser väldigt, väldigt bra ut och jag är supernöjd med det här. Så, det var ganska simpelt. Behövde lite skruvar. Den där bak gick in i originalhålen och så borrade jag typ 2 nya hål. Sen använde jag 2 originalhål. Sen här på sidorna gjorde jag nya och använde lite lim. Men den sitter där nu. Så det där är hur man satt på ett Maxon-kit för 4, 5, 6 tusen var det nu kostar, jag minns inte. Så tack för det.